Hej, jag heter Johanna Sindberg. Jag läser till förskollärare. Jag skulle tipsa dig om min utbildning på Luleå Tekniska Universitet. Från första början så har jag läst väldigt mycket konst. Men jag kände att jag skulle läsa en linje som gav en säker anställning direkt efter studierna. Så därför valde jag förskollärare. Och det är ju även ett kreativt yrke, fritt. Man har stor variation. Vad är det för någonting? Det är samma bollar man kan sätta på. Precis. En sak som är speciell med Luleå Tekniska Universitets förskollärarutbildning är att den inriktning mot teknik och naturvetenskap. Så ibland har vi till och med lektioner på Teknikens hus som ligger på campusområdet. Utbildningen finns både som distans och campus. Själv går jag campusutbildningen. Det finns även möjlighet att läsa en magister inom utbildningsvetenskap efter examen. Och så hade vi typ miljoner appar. Luleå som stad är alldeles lagom. Den är mysig och har framförallt väldigt fina omgivningar. Många tänker kanske på vintersporter. Men personligen är jag väldigt förtjust i skärgården. Så det är rätt häftigt att det finns hela 1312 öar. Under BFU:n har jag fått ett kvitto på att jag har valt rätt yrke. Det är så varierande. Vi är ute och inne och vi jobbar mycket med att barnen får möjlighet att utveckla sina kreativa förmågor. Glädjen är ju framförallt som det viktigaste alltid. Om man ser det från trivs så tycker de att ja. Och det var ju faktiskt just kreativitet jag ville jobba med från början. Jag är jätteglad över att ha hittat rätt.